mesta av ljuset tar sig in genom ett litet fönster placerat 2,5 meter upp på den brun-orangea väggen. Hennes tak är tapetserade och hon anar att det finns något mer där inne. Thank you.
Sönderkorerade tak och känner elementets närvaro. En fuktig mystisk värme sprider sig. Den finns inte i elakhet. Finns den så finns den i ett varmt rum i dig. Omla tyst. Jag hade en om som vän. Tänk den som hade det. Thank you.
identiska knuten. Det är från tvättstugan du menar att solen gick på skillnad. Ljuset, ljuset, ljuset. Vandrande kader omkring dina liv. Dag av datorblekta ansikten. Inom sten på sol fördulas. Dore, bara jag som är. Blod är klar. Han vög sig över blodet. Nu rysen av Henrikssons blasad. 1,6 promille i blod. Knuten. Dade Eva. Lyset, lyset. Det ska knuta. Upp. Varmt lyset. Ljuset, lyset i norr. Att Dore bara
Thank you.
Thank you.
troligtvis inte finns där. Men ormen i badkar.